Nämen titta, Iron! Kan inte alls vara den fällan vi har gjort förr. Nej! Hej Snagge, det finns Iron här om du har. Åh, oh, vad kul! Finns det Iron? Finns det Iron? Jag får se. Iron, där borta. Åh, jag vill ha! Åh, sött! Han gick! Åh nej! Åh nej! Jag har Diamond Sword, jag har... Ah! What? Varför tog du Diamond... Ah!